Innovationsklinikerna har banat väg för ett nytt sätt att jobba med innovation i hälso- och sjukvården. Många av de lärdomarna kan nu tillvaratas i nya innovationssatsningar. Ett gott exempel på det är Västerbotten utan gränser, som har utvecklat nya sätt att tillgängliggöra vård med hjälp av ny teknik och internationell samverkan. Nej, det finns ju, alltså det här är ju väldigt disruptivt på det sättet att vi utmanar väldigt många olika lagar och regler. För det första till exempel är ju att anställa personer som bor i andra länder. Så det finns inte stöd i en offentlig organisation för att göra det. Så redan där börjar vi utmana och redan där har vi varit jobbiga för en del, men vi har inte som gett upp. Så där hittar vi vägar och just nu till exempel på grund av pandemin, då är vi inte ensamma. Alltså nu ser vi att det finns ju ett större behov alltså inom offentlig men också förstås inom privata organisationer. Varför måste finnas den där kombinationen? Alltså det finns ju ett stort behov. Jag menar, det är ju behovet som är styrd. Alltså vi har ju ett stort behov. Alltså vi ser att vi har ju brist på personal. Den där bristen kommer att vara ännu större framöver. Och det vet vi, alltså demografin. Alltså vi blir äldre, vi har ju fler vårdbehov, men personalen blir inte fler utan de blir ju färre. Och sen också att vi ser också att hälso- och sjukvårdspersonal eftersträvar en annan arbetsmiljö. Vi har ju utgått alltid från verksamheternas behov, så vi har inte haft ambitionen att sätta någon ny teknik som skulle vara revolutionerande, utan att utifrån deras behov har vi använt i första hand de teknikerna som vi redan har eller som är upphandlade i regionen. Men ibland har det funnits behov att undersöka olika möjligheter och det håller vi på nu till exempel när vi jobbar mot kommunen att vi tillför eller undersöker till exempel möjligheter att ha mobilröntgen, digital stetoskop, olika grejer som vi ser att de behövs och som vi inte har i nuläget. Det vi har sett är ju att det viktigaste är ju att bygga en relation. Det är inte tekniken egentligen, alltså tekniken är ju en möjliggörare, men det som funkar bäst är ju att när det är ju en läkare eller en annan profession som är på distans och bygger en relation med teamet på plats. Så det som har funkat bäst till exempel det är ju distansläkare som ansvarar för omsorgsboende i kommunen. Där vi har ju sjuksköterskor som är på plats som är ju de som ansvarar för omsorgen och för nära kontakten. Och sen har vi läkaren som är på distans som är konsult. Det funkar ju jättebra. Också inom hälsocentralerna till exempel där vi har ju sjuksköterskor som är ju ansvariga för sina områden. Alltså det kan ju vara diabetes, KOL, astma. De gör ju det största jobbet och sen har de också en läkare på distans som konsulterar som stöd. Så det vi ser är ju att vi måste ju på något sätt bygga relationen. Alltså det fungerar inte om man har ju enskilda medarbetare som öar. De måste tillhöra de måste få ett sammanhang. Framgångsfaktorerna, det är ju mod. Att våga. Det är ju den första. Våga prova nya saker och våga stå för det. Det behövs. Och framförallt i en sån stor och offentlig organisation. Man är ju för rädd att kanske göra fel. Andra faktorer är att bygga ett team. Alltså att bygga ett team som också tror på den här idén och motivera. Och sen ett team som består av olika kompetenser. För det är ju det som behövs i en sån jättekomplex organisation. Vi behöver olika kompetenser och det har vi också gjort. Och sen att vara ödmjuk. Och att erkänna när man gör fel och måste hitta andra vägar. Så det är den kombinationen jag känner att det är ju framgångsfaktorer för att lyckas.
Alltså jag tänker det här är ju, det är ju inte framtiden utan det är ju nu det händer. Och vi ser att det är många olika organisationer i landet som kämpar med samma frågor och som har visat intresse. Och vi kan ju säga att vi redan inspirerar. Alltså man måste skapa ett utrymme i organisationen som ger luft till innovation. Och vi måste ju få kunskap och förståelse i organisationens alla nivåer kring vad innovation är och vad det innebär. För många gånger kämpar vi med de där frågorna, verksamhetsutveckling, den där ständiga verksamhetsutveckling som vi alla ska göra i en enhet eller i en organisation, är samma som innovation, och det är ju inte det. Så vi måste ju på något sätt skapa förståelse, sprida kunskap och skapa utrymme och få luft för att de personerna och de idéerna får kraft och mod att fortsätta genomföra de idéerna som ger ett värde för alla.